Tjena, Krille här igen från LGOS. Både jag och min fru har märkt av väldigt, väldigt intressanta grejer uppe i vår lägenhet. Och speciellt den här hallen som vi står i nu. Vad jag kommer göra idag. Wow, shit. Ni ser liksom, jag ser redan orber som flyger. Wow, fuck. Okej, ja. Jag kommer göra EV, slå igång min K2-mätare. Och det är helt nystädat här hemma nu, så att det är ingenting som kan flyga med damm eller någonting sånt. Rummet som ser längst fram, där ligger våran katt och sover. Jag vill inte slänga ut henne därifrån just nu. Och jag kommer göra som sagt, jag kommer köra så jag kan kommunicera och få fram vad det är som är här. Jag kommer köra med K2-mätaren som ligger här nere, jag ska visa. Där. Så jag kommer köra testa två appar som jag har med Spirit Box och Ghost Radio. Jag kommer köra via Bluetooth-högtalare. Så att vi börjar med att slå på den här. Vi ser vad handen istället. För den är helt av här. Finns det någon här som vill kommunicera? Finns det någon annan här som vill kommunicera och göra sig till känna? Det är nog i bakgrunden är att de håller på och arbetar. Så att det är det som borrar. Finns det någon här som vill kommunicera och utslå på mätaren? Både jag och min fru gillar inte vad som är här. Jag tycker det är väldigt obehagligt. Jag känner oss iakttagna hela tiden. Du vill gärna veta vad det är som är här och varför du är här. Okej, så att vi lägger där. Ska vi se om vi kan. Ska testa Spirit Box först. Jag vet inte hur trovärdig den här appen är. Så. Vi ska ju så här. Så det är ljudet på max. Den står på max. Se om vi får någon kontakt med något. Är det någon som är här som vill kommunicera? Jag heter Krille och vill inget illa. Jag vill bara veta om det är någon som är här. Nej. Okej, nu påverkar det inte mycket bra. Både jag och min fru känner av att det är någon som är här och iakttar oss hela tiden. Vi tycker inte det är särskilt kul. Vi vill jättegärna veta vem det är som är här och varför. Du är.
han som är. Det som finns sa ju jag som är lite osäker på det. Och du dött i detta hemmet. Är det någon som har dött i detta hemmet? Är det någon som vill kommunicera med mig? Du vill inget illa, jag vill bara få bekräftat om någon är här, med tanke på att både jag och min fru känner av att det är någonting som är här. Vi tycker inte det är säkert kul. Vi vill väldigt gärna få reda på vem det är som är. Det som hon sa, vad sa du? Om det är någon som är här kan du komma utslag på den här mätaren jag har i handen. Var det någon där som vill kommunicera? Se om den appen har fått väldigt bra betyg och många sätt de har fått resultat. Jag har bara testat en gång innan så att jag har ingen aning om hur bra den fungerar. Och sagt, jag är ingen professionell spökjägare utan jag är mer hobbyspökjägare, så att jag kommer skaffa bättre avancerade grejer när möjligheter finns. K2-mätaren är det enda som jag har lyckats få tag på hittills. Men vi ska testa Ghost Radio. Och så får vi se om vad som händer. Finns det någon här som vill kommunicera med mig? Lysningar hela tiden man står här. Fan, hur nu? Okej, jag tyckte bara på våldsprängarna. Finns det någon här som vill kommunicera? Som sagt, det är inte världens bästa grejer jag använder heller. Och jag har använt den här appen en gång innan. Så jag kan inte säga hur pålitlig den är. Är det någon som vill komma och göra utslag på min K2-mätare av den handen? Så ligger den där så länge. Ska jag bara ta min klocka så inte den här reflekterar.
någon här som vill kommunicera? Jag heter Krille och vill väldigt gärna att ta reda på om det finns någon här. Både jag och min fru känner av att det är någon som rör sig i hallen. Och även står och iakttar oss hela tiden. Tack. Vem är det som jag har här? Nu börjar jag få lysningar. Hej, Krille heter jag. Vad heter du? Kan du säga ditt namn till mig? Är det du som brukar vara i att ta mig och min fru här? Vänta. Okej. Vad ska jag vänta på? Är det du som brukar vara här? Är det du som brukar stå och titta på mig och min fru här i hallen? Kan du säga ditt namn till mig? Har du dött i detta huset? Jag ser precis som Orbe som flyger. Jävlar, ja, den känner jag av. Är det du som brukar stå och observera och iaktta oss i den här hallen? Det är det första gången jag har fått kontakt via den här Ghost Radio. Så det är jävligt creepy. Jag har rysningar som fan. Kul att se att man har kunnat fått några mätningar på K2-mätaren också. Du som gjorde, du som hade kontakt med mig här, är du fortfarande kvar? Du får väldigt gärna fortsätta kommunicera med mig via den apparaten som du pratar i nu. Och även på den här mätaren som är här. Och du får väldigt gärna gå upp på mätaren och ge utslag. Du får väldigt gärna ge tecken på andra sätt att du är här. Det är bara jag som flyttar kameran. Har du bott i detta huset och lägenheten innan?
Eller har vi någon annan med oss här som vill kommunicera? Wow. Var det bara jag eller rörde sig min telefon just? Jävlar du, min telefon rör sig för helvete. Du som är här, kan du göra det här en gång till? Flytta denna nära högtalarna där. Nu börjar jag få rysningar så in i helvete kan jag lova er, utan ni ser mina armar. Det ser ut som jag ser orben som kommer flygandes. Och det som är jävligt efter att jag är första gången har fått kontakt. Wow. Via den här appen. Och min telefon har precis rört sig också. Har vi någon annan energi och ande som är här som vill kommunicera? Jag har rysningar så inuta helvete rent ut sagt. Fan vad rysningar jag har. Du som är här, kan du komma i utslag på K2-mätaren, är du snäll? Så att jag verkligen vet att du är här. Har vi någon annan som är... Åh oh, jävlar, ja. Du vet om ni såg det där med det. Wow, tack! Tack. Tack så jättemycket. Jag känner av dig. Kan du säga vem du är? Tack så jättemycket för att du ville kommunicera. Kan du säga varför du står och tittar på mig och min fru? Det här är creepy. Det här är jävligt creepy. Och tror aldrig jag skulle få såna här klara besked på att nu verkar det fanns någonting här. För hitta den här så. Tack. Vem är det vi har här? Krille heter jag. Kan du säga ditt namn till mig? Jag hör inte riktigt vad du sa där. Kan du säga ditt namn en gång till? Är det du som kanske står och iakttar mig och min fru i hallen ibland?
Är du en man? Det är väldigt svårt att uppfatta vad de säger. Har du bott i detta huset innan? Jävlar lårisningarna. Fy fan. Har du bott i detta huset och lägenheten innan? Det är jättesvårt att höra vad han säger. Har du dött i detta huset och lägenheten? Har du dött i den här lägenheten? Det är jättesvårt att höra och tyda vad de säger. Lägenhet, ja. Precis, detta är en lägenhet. Har du bott i den här lägenheten innan? Halsband. Halsband. Har du glömt ett halsband här uppe? Jävlar, rör sig min telefon igen. Har du dött i den där... Skärmar. Skärmar? Ja, jag har en skärm här som filmar. Sen är det en skärm på telefonen som spelar in på. Stämmer alldeles utmärkt. Är det du som kanske står och tittar på mig och min fru ifrån hallen? Både in i sovrummet och in i... vardagsrummet. Är det något annat som du vill kommunicera till mig? Ja, tack, då stänger jag av där. Tack så mycket. Jag hoppas att ni ser mig här nu. Jag är jävligt freakad just nu. Sån här grej tror jag aldrig att jag skulle upptäcka. Jag har försökt använda appen en gång innan. Och jag fick ingen kontakt. Men här är det två stycken andar. Som jag har fått kontakt med. Och skärmar och halsband var det jag kunde tyda att hon sa. Vad det sagt det betyder, det vet jag inte. Men det här var häftigt, måste säga. Skithäftigt, samtidigt som det var jävligt skrämmande. För jag tror det. Aldrig att jag skulle få den sorters
kommunikation. Jag skulle få kontakt med någonting som är alla. Och det bekräftar även att jag och min fru känner av att det är någon som rör sig i den här hallen. Katten brukar reagera väldigt mycket på det också. Min fru har satt och pratat om hallen för några dagar sedan. Och hon vill inte prata om det. Hon känner sig väldigt, väldigt illa till mods. Och hon vill flytta härifrån på grund av det här. Och det kan jag förstå. Sen vill jag flytta härifrån på den andra anledningen också. Men mycket skulle jag tro att är det här. Men ja, det är grannar som blott. Men nu ska jag jävligt stort tack för att ni tittar. Jag ska kolla igenom detta klippet och se vad jag kan få fram mer. Men det som jag har fått konstaterat, jag har sett någonting som orber som flyger mot mig. K2-mätaren fick jag väldigt klara utslag på. Ghost Radion gav utslag på. Så att det är skithäftigt. Jag tror alla jag skulle uppleva i den här lägenheten. Så att det är skithäftigt. Gillar detta klippet, ge tummen upp. Tack så mycket för att ni tittade. Så kommer slå mer spännande klipp. Tjena!